Kristallengalan gick av stapeln under måndagen på Cirkus i Stockholm. Och i vanlig ordning samlades våra mest folkkära och hyllade tv-personligheter och skådespelare. Priser delades ut i många olika kategorier, och en som fick skina lite extra var utan tvekan Benjamin Ingrosso. Han lyckades kamma hem två stycken prestigefyllda priser. Dels för Årets livsstilsprogram, med Benjamins, och även som Årets tv-personlighet. Men han var inte den enda i familjen som lyckades ta hem en kristall. Hans syster Bianca Ingrosso blev prisad för sin insats som programledare i talkshowen, Bianca, och tilldelades Årets underhållningsprogram. På plats fanns även Pernilla Wahlgren, som förlorade sin nominering för Årets tv-personlighet, till sonen Benjamin. Men nu förklarar hon på Instagram att det kändes helt rätt, och skriver några rader om hur stolt hon är över sina barn. Stolt mamma. Dessa otroliga ungar prisades med tre kristaller igår. Jag förlorade min mot Benjamin, vilket känns 100% rätt. Benjamin Bianca. Så oerhört stolt över det ni har presterat med era respektive program, Benjamins, och Bianca, och den succén som grundar sig i er spontanitet, professionalitet, charm, personlighet, humor, trygghet, nyfikenhet, kunskap, bredd och förmågan att kunna fånga en publik och en kamera, så att tittarna känner sig inbjudna dem också. Stort grattis, säger jag bara, skriver hon.